Paolo Paulsen 0-0 hemmavattle mot Premier League-fällan Fulham. Kvar tankar för jag hade jag nu att när det sin lever och taktiken uppenbart rätt nu. Ja, det var öliga gott. Det är störst utslut först och främst för en så. Men ösnä för första fotboll så är vi var nästa bästa och instaka average som några först ligger och haft ut i Europa på Pigov. Du nämnde att spelaren spalt och till sitt allra bästa i London för en vecka sedan då tappade 3-0 och att hoppa att kunde ge det samma kväll för Lutsen det bättre urslit. Hur ser det ut vi urslit ikväll samma på det? Ja, allt det här Sverige gör sig självt. Vi det rättliga effekten om det. Lagarna är booster för sig själva när han är i London att ha kunna arbeta hårt i högt tempo och hålla tajmen relativt från så reala nekomölagon då hade så antar möjligheter där. Men tandbrödingen som vi gör här i det är något vi till att vi klarar hålla lösen mer på bollen inte bara under en press alla löjna självt om det var störst löj så det är utmärkt. Ja, och här var ändå en chans för Setnalager som kunde ge akkurat. Det är väl att du kan hoppa i en sån rest att vart ansvararna kanske ett lätt för. Ja, det är akkurat det som vill hoppa på att få en eller två större chanser. Men tar det ju fler så slän och att vi så kicksa in till att leva igen. Ja, var spelet jag Fulham något så som du räknar med för att vara kvar. Som vi såg som det låt vi tar lite öl här 4. Det var arbetade ju rättligt högt tempo och då gör det allt 4 att kunna avsluta rummet kött. 17 håller Jevan och så 20 minuter alltid inte ta var Lucas och spänter och allt det men det var lite så förväntat igen. Vad har det att säga för Legion så är det nu mower ett lätter det lukas som uppladning till ett campingar för som börjar efter om inte länge då. Ja, jag ser att lagar rättliga mower. Nu för där ferien nu en tredje där som det är väldigt vilja förtjänt och sen startade upp att och efter ju öliga gott här bagagen till bygga på att till sådana hotell. Tack för det Paul och till luckovisning från Gårdsliden. Själv tack för det.